Tack så mycket, Hanna. Nu är det dags för nästa sekvens och det är inget mindre än debatt på agendan. Och vi ska diskutera en extremt viktig fråga och det är hur tillgängligt är Sverige egentligen? Och med oss här i studion har vi inga mindre än Annika Hessler, ordförande för funktionsrätt Stockholms län. Välkommen. Tack. Frida Jolbring, unga funkisar. Välkommen hit. Tack så mycket. Sen har vi även Ali Balkash, sjuksköterska och förebild från RG Aktiv Rehabilitering. Välkommen hit. Tack. Hela vägen från Ronneby. Jo, det är så långt. Represent. Ursäkta. Och sen har vi även Rim Alexandra Halfja, entreprenör, förebild och från RG Aktiv Rehabilitering. Välkommen hit, Rim. Nu är det så att myndigheten för delaktighetsuppdrag är att verka för full delaktighet i samhällslivet för personer med funktionsnedsättning och för jämlikhet i levnadsvillkor. Nu ska vi diskutera hur tillgängligt är Sverige egentligen? Vad säger ni? Hur är det för personer som lever med funktionsvariationer i Sverige och vilka är de egentliga levnadsvillkoren? Ordet fritt. Ja, det är så. Det är okej om vi kollar på annat land i Sverige. Det är jättebra att behandla som har funktionsnedsättning. Men det finns lite sämre med livsvillkor. Och de har inte, till exempel, att de har inte, de vet inte reglerna, möjligheter och rättigheter. Att hur ska handla med sina skada, till exempel. Det är så. Vad säger du, Rim? Nej, tyvärr inte. Jag tror inte det. För att år efter år det blir sämre och sämre när det gäller hjälp man får som en person som har en funktionsnedsättning. När det gäller färdtjänst, när det gäller assistans, när det gäller tillgänglighet. 9 av 10 platser, nu jag pratar om Stockholm för jag är från Stockholm, kan jag inte komma ihåg för att det finns antingen trappor eller så. Så det finns jättemycket nu jag kan prata i timmar om. Mm. Nej, men det är short answer nej, vi har inte samma levnadsvillkor. Rim säger nej, vad säger du? Ja, jag håller ju med och framförallt om vi tänker på samhället och oss människor. Så har vi väldigt lite kunskap om funktionsvariation. Vilket inte ger en förutsättning för en person med funktionsvariation att komma ut. För vi blir bemött med okunskap och okunskap blir en rädsla. Därför är inte alla människor ens tillgängliga för personer med en funktionsvariation. Vad säger Annika? Ja, jag vill anknyta till det du säger, Ali. Att det är, Sverige är ju ett land som... om man jämför med många andra länder, är förhållandevis vad vi kallar för tillgängligt. Mm. Samtidigt så är det ju så att jag tror att det man gör, det vi ser idag är att man delvis rycker bort det som jag kallar för trygghet. Jag vill kunna veta om jag har rätt till assistans. Vill jag kunna veta att det verkligen består? Det ska inte vara så att det plötsligt över en natt ändrar sig så att jag inte får... ett visst antal timmar eller motsvarande. Och samma gäller, och det kommer vi återkomma till lite grann under diskussionen säkert, gäller hjälpmedel. Där man då plötsligt bestämmer att nu ska det bli egenavgift på vissa hjälpmedel. Nu är det vissa hjälpmedel som jag inte kan få förskrivna utan jag måste köpa dem på ICA, Maxi eller motsvarande. Och då rycker man liksom bort den tryggheten som är självklar för alla andra. I samhället. Och det skulle jag vilja att vi belyser ur lite olika vinklar också. Man kan jämföra lite grann med, vi har till exempel en unik föräldraförsäkring i Sverige. Alltså vård av sjukt barn, då får man vara hemma. Sen är det ett antal personer som har fuskat med det. Men det betyder inte att man tar bort föräldraförsäkringen för alla andra. 100%. Mm. Och där finns det ju en parallell, tänker jag, kring det här med assistanstimmar. Där man då blåser upp stort att det är någon som har fuskat med det. Och då ska man ta bort det för alla andra som inte har fuskat.
Och det betyder att tryggheten för personer med funktionsnedsättning och funktionsvariation är ju hela tiden på ett gungfly. Vad bestämmer man imorgon? Hur blir det då? Hur drabbar det mig? Och nu är det ju så att, tack så mycket Annika, att vi står inför ett kommande val. Det är en reell verklighet. Här på Järvaveckan har vi haft 9 olika partiledare här i veckan som har diskuterat vilka frågor kommer de driva inför det kommande valet. Och därför vill jag fråga er som sitter här, vilka insatser behövs från myndigheter och samhällsinstitutioner för att alla ska kunna navigera genom samhället med liknande villkor? Eller på lika villkor helt enkelt. Vad tänker du, Rim? Jag tänker att börja med vad Annika har sagt när det gäller... Det finns jättemånga som fuskar med assistans, med färdtjänst, med hemtjänst, med alla de här delarna, men det betyder inte att man ska ta bort hjälpen. Så man börjar där, att det är inte typ standard, okej, okay, om det händer så då tar vi bort det från alla. Och sen, om de typ kan se saker från vår perspektiv, gå till personer som faktiskt lever det livet och fråga dem, hur kan vi göra ditt liv enklare? För att i slutändan vi vill vara aktiva i samhället, vi vill jobba, vi vill betala skatt, vi vill göra allt det där. Men det alltid börjar med basic-hjälpen. Och om de ser livet från vår perspektiv, då kommer de lyckas lite mer med alla insatser. Just det. Så det du beskriver är en form av kollektiv bestraffning? Mm. Ah, ja. Mm. Ja, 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 100%. Så är det. Vi lider av det varje dag. Det blir mindre och mindre när det gäller till exempel färdtjänst. Jag som aktiv person, jag jobbar varje dag, jag har olika möten i stan, jag har olika ärenden. Så nu har jag jättebegränsat med antal resor, och det har man inte när man har SL-kort. Man kan åka tunnelbana hur mycket som helst. Men när det gäller färdtjänst, då är det begränsat. Då är ett antal resor som vi kan göra varje dag eller per år. Så. Håller du med? Det är så det jag vill prata lite om. När det kommer någon dit i Sverige, det finns mycket svårigheter att hitta bostad till exempel. Det är myndigheter, de inte hjälper de här som har funktionsnedsättning att hitta någon som passar dem, till exempel bostad eller det så. Och att inte hjälpa dem, det är exakt som sa Rim, att det får att få personen upp i hörselstånd, han kan inte få färdtjänst, han kan inte få hemtjänst, han kan inte få assistans från Försäkringskassan. Det är jättesvårt för ny flyttning till Sverige, det tror jag. Jag tänker, det du frågar är vad behöver myndigheterna göra för det här? Och då tänker jag att det som är, och det anknyter väldigt mycket till det ni säger, nämligen att kunskap, alltså det saknas kunskap. Jag tänker att om man sätter sig in i de områden, de frågor som vi representerar här, och det kan gälla inte bara rörelse utan det kan även vara att man har en synnedsättning eller en hörselnedsättning eller att man har kognitiva problem, alltså att man har svårt att tolka information till exempel. Och där är ju mitt intryck att många beslutsfattare har inte riktigt kunskap. De förstår inte vad ett beslut betyder. Jo. De förstår inte vikten av att vara med, för att vi får vara med från början. Och där jobbar vi väldigt aktivt gentemot både politiken och tjänstemän, beslutsfattare. Och har också informationstillfällen för dem. Vi kommer väl in på det kanske lite senare också. För det här att inte veta, alltså det är ju inte så att det är illvilja alltid, utan det är faktiskt bristande kunskap. 100%. Och bara en sån sak som du är inne på, Rim, alltså det här med att även om man är funktionsnedsatt så har man ett jobb. Man har en bostad, man har en familj. Man bidrar alltså till samhället i hög grad. Men man får inte alltid de resurser, det stöd som man behöver för att kunna fortsätta göra det. Exakt. Vi måste absolut utbilda samhället mycket mer än vad vi har idag. Och om vi diskuterar tillgänglighet och anpassa, att vi till exempel anpassar en butik. Det är ingen...
det är såklart att det är jätteviktigt. Men att sen en person kommer in med en rullstol i en butik och servicepersonalen vet inte absolut hur den ska ens prata till en med en rullstol. För att det är sån okunskap och man blir rädd. För vi alla har svårt att prata med någon som man inte kan identifiera sig med. Och där måste vi släppa på de gränserna. Vi måste bli mer jämlika. Vi måste komma in, vi måste samarbeta i tillsammans och inte bara hitta problemen. Mm. Förstår ni vad jag menar? Vi kan inte bara anpassa allting. Vi handlar dem som vanliga personer. Ja, om man söker jobb och sitter i rullstol så handlar det mera om diskussion kring hur rullstolen ska komma hit och dit än de meriter man har som person. Det är ju ett typexempel på diskriminering faktiskt. Och det är ju inte helt fel. Det är diskriminering. Exakt. Mm. Och att politiker och beslutsfattare ska följa lagen är ju ganska uppenbart. Och då är det inte bara mänskliga rättigheter utan även diskriminering och funktionsrättskonventionen som man bör känna till. Det är liksom basalt. Ni som samtligt arbetar folkbildande i dessa frågor, hur ser ni till demokratiseringen av den beslutsfattarprocessen? Ser ni en förbättring i hur frågorna drivs och hur mycket utrymme tillåts för att er expertis ska komma fram? Det är svårt att säga om alltså, det är bättre eller sämre. Både ja och nej. Vi tar ett steg framåt och så tar vi samtidigt ett steg bakåt i en annan fråga. Det är exakt vad jag tänkte på. Så det blir... Det blir svårare och svårare. Det blir bra i teori, men inte i praktiken. Nu pratar vi assistans och vi drar in massa beslut. Ja. Men samtidigt som nu så är det uppe på tapeten att komma in med tillsyn som grundläggande behov, vilket kommer vara jättebra. Men vi har precis... Vad innebär det? Tillsyn är att... du har en funktionsnedsättning som någon behöver vaka över dig mer. Att du förstår inte att det är farligt för dig att springa ut här på vägen. Utan det kan komma en bil. Men du kan fortfarande äta så du får inte assistans. Eller du kan behöva andningshjälp till exempel. Att det slämmar igen och då behöver någon komma och hjälpa. Det är ju ett grundläggande behov. Men tillsynen just att du kanske kan äta själv men du är inte... Du kan också sätta i halsen, så jag behöver vaka över dig hela tiden. Men det läggs inte in i ditt grundläggande behov, så du kanske inte får assistans. Och det här är jätteviktigt att det kommer in som ett grundläggande behov. För att rädda mångas liv och många föräldrar som kämpar för sina barn. Regionerna och kommunerna ska erbjuda de hjälpmedel som behövs för att klara av det dagliga livet. Får alla rätt hjälpmedel idag och vilka blir utan? Jag vet att du var lite inne på det, Ali. Att inte ha ett medborgarskap eller ett uppehållstillstånd. Vill du berätta lite mer om det? Jag vill berätta om uppehållstillstånd. Till exempel det Migrationsverket har tagit beslut att som kommer till Sverige efter 2015 att de ska få till exempel tillfälligt uppehållstillstånd. Det är okej, de gjorde det så för att vanliga personer gå och hitta jobb och få självständigt på. Men det tror jag det går inte så mycket med som har funktionsnedsättning. De har jättesvårt att till exempel hitta jobb eller trivs i samhället. Det tror jag det måste finnas någon att göra någon för att ge dem till exempel permanent uppehållstillstånd. Just det, att det borde vara ett permanent eller ett asylskäl. Att den har en funktionsnedsättning. Jo. Hur tänker du att den processen ska se ut? Vägen dit, att lyfta upp den frågan? Ja, det hoppas att de gör en liten ändring till att kolla själv på de här som har funktionsnedsättning. Att de tänker att de kan inte jobba till exempel med som vanliga personer. Det är de som har lite svårt att... Exakt. Så. Jag hör dig. Vad säger du, Rin? Ja, när det gäller hjälpmedel. När vi startade projektet RG Integration, då åkte jag runt till kanske 16-17 städer runt omkring Sverige. Och sen, då var det för 4-5 år sedan. Och personen
personer som är asylsökande och inte har fått uppehållstillstånd än får bara akut vård, men inte typ hjälpmedel, alltså rullstol eller rullator eller allt det där. Det var bara i några städer i Stockholm, i Sverige, men inte i hela Sverige, som gjorde det supersvårt för andra. Alltså jag kan inte tänka mig att leva utan en rullstol som passar mig, som passar min kropp, som hjälper mig leva mitt liv. Just det. Så, och det har man inte rätt till, inte alla. Vilka är alternativen då som asylsökande där en lever med en funktionsnedsättning där du inte får tillgång till hjälpmedel? Vilka alternativ finns? Tyvärr, det finns inte så mycket, för att man har bara rätt till rehabilitering till exempel. Om man har skadat sig, låt oss säga i kriget i Syrien, och sen kommer hit och sen ansöker de om uppehållstillstånd, då måste de vänta ett år, två år tills de får rehabilitering. Det och det påverkar hela livet. Mm. För att när du får en skada, då måste du få rehabilitering direkt. Jo. Och det anses inte som akut sjukvård. Det kan man vänta med. Det är vad man tycker, tyvärr. Det är liksom mig till exempel. När jag kom till Sverige, jag har väntat ett år för att få uppehållstillstånd. Och under den här perioden, jag har inte en hjälp, inte hjälp att gå till rehabilitering, att få hjälpmedel, att få vårdtjänst, att få hemtjänst. Så det är bara att sitta hemma. Det går inte av det så. Med tiden det blir sämre och sämre. Exakt. Speciellt när man har det rimma skadad, det blir sämre och sämre. Och hur tog du dig igenom den tiden? Vad fick du för typ av stöd, hjälp? Var det ingenting, eller fanns det någonstans som du fick hjälp ifrån? Det är okej, det kan få lite, men inte hjälp som personer som har uppehållstillstånd. Förstår du mig? Fanns det några föreningar eller organisationer som hjälpte dig med någonting? Det finns okej. Organisationen det hjälper, men inte för allt. De kan inte hjälpa dig med några saker. Det är eftersom du inte har uppehållstillstånd. Och då, okay, till exempel, jag behövde att göra operation för min ryggen. Och den här perioden innan att få uppehållstillstånd, det myndigheter de kan inte att göra den här operationen. Det är eftersom du inte har uppehållstillstånd. Ja, det är så. Det är jättesvåriga. Så måste du kolla på dem. Fokusera på dem som har funktionsnedsättning, behandla ärende till dem snabbt och ge dem uppehållstillstånd eller ge dem alla hjälp som de Nu när du har uppehållstillstånd, hur arbetar du för att driva den här frågan? I ditt arbete, hur driver du den här frågan? Hur arbetar du för att jobba med att visa att människor som lever i en extra utsatt position när de inte har personnummer, inte har uppehållstillstånd och lever med en funktionsnedsättning? Det kan inte svara på det. Får jag översätta? Ja, jättegärna. Yani انت بالمعلومات اللي انت بتعرفهم اليوم انه كل هاي الصعوبات موجوده وهيك شو الشيء اللي انت عم تعمله هلا بالمجتمع لحتى تساعد تحكي على هدول المواضيع مثلا انت عم تشتغل مع اركي اكتيف تمام تي اكزامبل ار ليدر ميد اركي اكتيف تي تيفيكتيك اورجيزيناخون ات يلبسوم يلبتل انفندر اسم هار ريكس ميكس سكاد دور وفي لارا دوم hur kan att leva med sina skada, att lära honom, lära dem möjligheter, rättigheter och hur kan behandla med sina skada. Och till exempel vi gör mycket workshop till några grupper här i Sverige i olika städer. Det är också vi som leder i RG integration, det ger lite information till släkter som bor i som har funktionsnedsättning och ger dem kunskapet hur kan de behandla med till exempel till funktionsnedsättning.
Jag tänker att det är för, eftersom du från början tog upp det här med politiker och vi samfällt kunde konstatera att det finns dålig kunskap, så är det ju jätteviktigt att vi verkligen tar upp de här frågorna så att det blir politiskt viktiga frågor. Och det tror jag man som politiker ibland underskattar, okunskap. Och där betyder ju det någonting att det finns olika organisationer. Samtidigt som vi vet att om vi nu pratar om de här grupperna, så är de ju underrepresenterade även i min organisation. Precis. Vi jobbar ju ganska mycket för att få med flera som kan vittna på det sättet som du gör, Ali. Att man får klart för sig att de som kanske mest skulle behöva vårt aktiva stöd och att vi blir deras röst, det är de som kanske inte är alltid representerade i våra organisationer. Nu har jag personligen jobbat mycket i så kallade utsatta områden, så att jag känner till problemet mycket väl. Men bekymret här är att politikerna förstår inte. Och då vill jag anknyta lite grann kring det här med hjälpmedelsfrågan också. Därför att i Region Stockholm, som jag ju representerar, så är det ju nu så att man lägger på egenavgifter på vissa saker. Mm. Det är vissa hjälpmedel som blir upp till mig att köpa fritt i butiken. Mm. Vilket betyder att det blir ju inte anpassat till mina behov. Mm. Utan då blir ett handledsskydd, ja, det blir något som de som håller på gym har på sig till exempel. Det blir alltså inte anpassat till min handled eller till mina fötter eller knän eller vad det nu kan handla om. Och som du sa, Rim, jag vill ha en rullstol, eller jag behöver ha en rullstol som passar mig. Ska den vara lätt? Ska den vara hopfällbar? Kör jag också bil? Måste jag kunna ta rullstolen och lägga in den i bilen utan att den är för tung? Det finns ju massa sådana där individanpassningsbehov. Mm. Men då kan du också prata för dig och du kan komma med dina krav. Exakt. Alla kan ju inte det. Exakt. Nej. Exakt. Många unga som jag möter, de som får de bästa hjälpmedlen är de som har föräldrar som orkar ta striden. Mm. Ah, ja. De som kan skrika högst och de som letar upp kunskap själv. Ja. Mm. Skulle ni beskriva det som en klassfråga? Det är både en klassfråga och en diskrimineringsfråga. För mig är det alldeles uppenbart. Och jag tänker till exempel en familj som kommer, låt oss säga som exempel, som ditt exempel. Det kommer en hel familj och så har man ett barn eller en förälder som har särskilda behov. De känner inte ens till sina rättigheter från början. Nej. Så att det är ju alldeles tydligt så. Mm. Och vems ansvar är det då att se till så att den här fortbildningen, eller folkbildningen egentligen, att kompetensen höjs bland politiker? Vem kan vilken institution eller instans ska etableras som ska på något sätt säkerställa att rätt kompetenser sitter på rätt positioner? Du nämnde MSB, ja, det är ju en myndighet som man kan tycka möjligen borde ha det här som en färg på sin palett. Men sen är det ju så i Sverige, som är ett typiskt föreningsland, till skillnad från nästan alla andra länder, att även vi som organisationer ser till att fortbilda och öka kunskapen kring de här frågorna. Och vi bidrar gärna, och vi jobbar ju jättemycket med det gentemot beslutsfattare. Och det gör vi tillsammans, för vi har många gemensamma frågor. Ja. Vad tänker du om det? Nej, men jag håller med, och vi från Unga Funksar, vi vill komma ut i samhället och förklara hur vi ser på det och vad vi har fått för kunskap, och även få in fler för att samla upp så mycket kunskap som vi kan, för att sen ge över det och påverka. Sen så är det är en lång process och man behöver vara fler. Så vi letar medlemmar, och vi kommer säkert prata efteråt och vi kommer försöka göra skillnad. Men någon måste liksom gå med facklan längst fram och få igenom det. Mm. Om vi ser över, jag vet att ni är alla engagerade inom era föreningar, men om vi ser över att vi står inför ett val, vilka partier anser ni företräder och för frågan om tillgänglighet mest?
Ja, den frågan kan du nog inte ställa. Nej, i varje fall inte. Jag representerar ju då en partipolitiskt obunden organisation. Men jag föreslår att de som lyssnar och tittar på det här funderar lite grann över vilka partier som vi känner oss trygga med. Så är det ju. Det tar inte bort ansvaret för oss att påverka alla partier såklart. Men jag tror att det kommer att vara en del viktiga frågor. Och det jag tror att politiker underskattar, jag ska ta ett ganska tydligt exempel. De underskattar betydelsen av att göra rätt från början. Vi har en spårvagn som går från Norrmalmstorg i, eller vad det är, från Centralen kanske, ut på Djurgården till en konstutställning i Valdemarsudde som inte är tillgänglig för övrigt för rullstolsburna. Och den stannar vid en refyr. Och från början så gjorde man den här refyren ganska smal. Vilket betyder att om man kommer med rullstol, man kan inte ta sig ut där, utan man var tvungen att stiga av hållplatsen innan. Men sen började folk komma med barnvagn till samma refyr och konstaterade att det gick inte att komma ut med barnvagn heller. Mm. Och då blev det ändring, en ganska dyr och kostsam ändring. Mm. Men hade man från början gjort rätt så hade det blivit bra. Det som är bra för mig, det är också bra för dig. Exakt. Vad tänker du, Reng? Ja, och sen man också måste verkligen förstå vad tillgängligt verkligen betyder. Att tillgängliggöra till exempel entrén här betyder inte att du ska bara sätta en ramp. Tillgänglighet betyder att jag som en person som sitter i rullstol ska kunna komma in utan hjälp. Mm. Så det är vad tillgänglighet verkligen betyder. Att, ja. Och sen när det gäller tunnelbanan och så, alltså de flesta ställen, 90% av tiderna, hissarna fungerar inte. Hjälpen kommer om efter 2-3 veckor. Det händer väldigt ofta. Så. Men sen måste jag säga en sak, och det är Järvaveckan som ju känns väldigt betydelsefull. Ni har ju verkligen, på Järvaveckan har man från början tänkt till när det gäller mycket. Så till exempel så tog man ganska tidigt kontakt kring det här med tillgänglighet för personer med hörselnedsättning, så att det är textat. Att man alltid har en textad version. Och det är inte bara personer som hör illa som har glädje av textningen, utan även om man inte behärskar svenska fullt ut så är det väldigt tydligt om det är en textning som sker. Och det måste jag verkligen ge en eloge till Järvaveckan som har tänkt till. Den faktiskt uppskattas, men det är en nödvändighet. Ja. Jag tänker att vi alla är någonstans i en strävan, men vad säger du, Ali, om tillgänglighet och om vad som saknas? Det saknas till exempel för mig. Du måste kolla på familj som har barn. Till exempel jag har familj, jag har två barn. Min funktionsnedsättning, det hjälper mig att till exempel ge mig dig mitt barn. Du måste hitta någon att kan hjälpa ta barnen och gå ut tillsammans. Till exempel, det finns cykel med burka. Du kan sitta ner där, barnen, men det hjälpmedel kan inte hjälpa dig på detta. Du måste fokusera på det som har barn. Pappa eller mamma har funktionsnedsättning. Okej, med de orden vill jag avsluta den här debatten. Tack så hemskt mycket för att ni har kommit hit och bidragit med era kloka tankar. Och det här ska sättas på agendan, och jag säger till er återigen att vi är så hemskt tacksamma för att ni kom hit. Tack själva. Tack själv. Nu vill jag gå vidare till Kultursnack, och jag sänder över ordet till Kakan.